Russin går splattar där alla bor. Där gangsten är stor, ej alla stor. Fett med gäng sitter här och ler. Händerna i luften så ni vet vem vi är. Ej, jag och Russin går, vad händer där ute? Jag tycker vi går in och snor mat. Är någon annan som tycker som mig? Nej, inte jag i alla fall. Jag har faktiskt inga moraliska aspekter på det, men jag tror inte att det är bra att göra det. Nej. I det här sammanhanget. Nej, jag tror inte heller. Alltså, jag känner både ja och nej. Vi måste ha mat för att klara tävlingarna. Vi i gruppen hade kommit överens att gå över till andra sidan och sno mat. Jag tycker vi ska göra det. Fast gör vi det så är det som att vi är dåliga förlorare. Ja, nu är det. Nej, det är det. Det är bara för att reta upp dem. Nej, men alltså, vi klarar det här utan. Vi klarar det här på våra egna. Det gör vi definitivt. Det gör vi. De är bangare allihopa. Det var bara jag och Tove som ville gå över och sno mat. För att vi vet hur det är, för vi båda bor i Stockholm. Liksom. Jag tror att det handlar om någonting som har med Stockholm att göra. De andra är bönder, de förstår ingenting. Och jag menar, det är bättre att utmana dem fair och bra. Där vi möter dem och de har inget ont mot oss, för vi har inte gjort något fel. Vi är bara tävlingssugna, vi vill vinna, ja. Vi är ett bra gäng. De är lite töntar, ja. De är bönder som sagt. Som till exempel Paula, hennes pappa är överläkare i psykiatri och hennes mamma är chef för kommunalen. Du vet, så är rikemansbarn. Alltså, pappa, kan jag få den här byxan, den kostar typ 3 000. Ja visst, här, lagumman. Bara den, två stycken också, sådär. Varför du vill göra det är bara för att det ska vara en rolig grej, eller hur? Nej, inte för att det är en rolig grej, det är bara för att vi svälter här också, bland annat. Bland annat? Mm. Fast det är ju någonting vi har valt själva. Men då är det bättre att lämna någonting, lämna en liten... någon liten typ som vi har skrivit på att hej, vi ville bara kolla att ni hade det bra i natt, ha det bra från syd. Alltså i så fall. Och så lämnar vi en liten present. Eller skrämmer. Ja, då kan vi lämna en liten present, det är ju mer roligt. Och ingenting som ingen snor. Det går inte. Jag ville bara lägga mig ner och där tänkte, oh my god, de vill gå över med en present, alltså shit. För jag kan inte förklara i ord hur töntigt det lät i mitt huvud när de sa sådär, vi går över med. Den största bangaren, jag tycker det är Christian. Vad snackar du om? Men jag är väldigt mycket emot det där och jag vågar inte gå dit. Och han är rädd för mycket saker liksom. Han berättade här om dem att hans mamma fortfarande bestämmer vilka kläder han ska ha på sig och sådär, fan. Förstår du vad jag menar då liksom? Allting är fett, det är ett nas med snuske. Rosengårds gangsta, ni vet vem vi är. De stod bakom huset i 2000 år. Jagade av snuken, kom ihåg det som igår. Rosengård, vad händer ikväll? Vi får väl se, allt är som vanligt. Ni vet vem vi är. Rosengårds blattar där alla bor. Där gangsten är stor, ej alla stor. Fett med gäng sitter här och ler. Händerna i luften, ja. Så ni vet vem vi är. De kallar mig Lil Mobbe, jag är lite snobbe. Jag vet om man flippar, kickar, snor cash. Och ni vet vem jag är, så att det är för smällen. Rosengård tar över, det är vad ni behöver. Så till mina bröder, det var Mobbe. Rosengårds blattar där alla bor. Där gangsten är stor, ej alla stor. Fett med gäng sitter här och ler. Händerna i luften så ni vet vem vi är. Jag är Lil Mobbe i namnet som jag bär. Jag stod här och tänkte på andra världskriget. En kille kom från Hobba Hobba, försökte mina tankar. Lille man, vad leker du här med dina tonas tankar? Kom hit om du ska, du vet var vi är ifrån. Rosengård, gangsta number one. Rosengårds blattar där alla bor. Där gangsten är stor, ej alla stor. Fett med gäng sitter här och ler. Händerna i luften så ni vet vem vi är. Ey, Lima, hej som alla brudar gillar systemet. Hoppa, hoppa, akta er för problemet. Tjafsar ni med mig, herre Mobbe. Tjafsar ni med mig, tjafsar ni med oss. Är Rosengård med oss? Ha, direkt från Lil Mobbe. Till Khaled och Maher. Tjur, brorsan. Hos Emma. Ha, jalla, bye. Rosengårds blattar där alla bor. Där gangsten är stor, ej alla stor. Fett med gäng sitter här och ler. Händerna i luften så ni vet vem vi är. Rosengårds blattar där alla bor. Där gangsten är stor, ej alla stor. Fett med gäng sitter här och ler. Händerna i luften så ni vet vem vi är. Rosengårds blattar där alla bor. Där gangsten är stor, ej alla stor. Fett med gäng sitter här och